Idag ska vi prata om i ljusets makt. Och sen händer en stor spoiler. Boken är mer värd att läsa än serien. Det är annorlunda, men inte nödvändigtvis bättre. Men det är liksom det är nytt och fräscht. Men jag tycker också det var en grej av att han inte var med. Hej och välkomna till Fantasykanalen. Här recenserar vi fantasyböcker och ibland lite andra genrer, men mest fantasy. Idag ska vi prata om I ljusets makt av Leigh Bardugo. Vad tycker recensenterna om den här? Det får vi se. Glöm inte att prenumerera på kanalen så du ser alla andra böcker vi tar upp. Men som sagt, idag är det I ljusets makt. Och den här boken kom ut 2012, så det var ett litet tag sedan. Men under våren 2021 så kom den som serie på Netflix under namnet Shadow and Bone. Och den här Netflix-serien tar också med lite karaktärer och handlingar från Leigh Bardugos andra stora serie, Six of Crows. Men I ljusets makt handlar om Alina Starkov som är en kartritare i armén som försvarar det krigshärjade landet Ravka. Och när hennes enhet ska segla igenom den så kallade skuggsänkan, ett slags mörkt område som har bildats av en magisk katastrof, så håller hela enheten på att dö. Men Alina lyckas rädda sig själv och sina vänner. Men det upptäcks att hon har magiska krafter, att hon är en grisha. Och Alina är den enda som kan kontrollera ljus, vilket gör henne högintressant för både Ravkas kung och för de andra grishorna och deras ledare skuggmästaren. Så efter detta får Alina ett nytt liv i maktens centrum, men allt är inte riktigt som det verkar. Och idag är jag här med Tillan och Pontus. Vad tycker ni om den här boken? Tillan, du kan börja. Det är en bok som är... Jag tycker den är actionfylld. Den rör sig framåt hela tiden. Och jag är väldigt förtjust i att man får följa den här karaktären ur Alinas perspektiv hela vägen. Och man identifierar sig med Alina väldigt mycket och hur hon erfar inte bara att hon har fått de här magiska förmågorna och försöker öva upp det, och det blir lite som en skola som också är väldigt, tycker jag i alla fall, kul att läsa om. Så är det ju också hur hon träffar nya människor, hur hon förhåller sig och hur hon tänker i de här olika relationerna som hon skapar på i maktens centrum, i huvudstaden eller vad man nu kan kalla det. Man blir väldigt nyfiken på hela universum, tycker jag. Man får en känsla av att det är lite mer bakom det som man får reda på i första boken. Och jag blev direkt nyfiken på och ville titta på fler böcker som fanns i universum. Och med glädje så finns det massor. Så det är inte bara den här boken man får, utan man får väldigt mycket mer att gå vidare med. Mm. Cool. Vad säger du, Pontus? Håller du med? Ja, jag håller definitivt med. Särskilt om just hela världen. För Ravka är inspirerat av Ryssland under någon sorts väldigt sentida fantasy. Inte den här medeltiden som man ofta har i Sagan om ringen och alla möjliga andra. Utan här är det mer tsar-Rysslands slut. Vilket är helt fantastiskt. Folk går runt med gevär, dricker te ur samovarer, svär på någon sorts nästan ryska och så vidare. Och bara att ha den världen så annorlunda gör att man sugs in mer och vill veta mer och försöka förstå mer. Så jag tycker Bardugo har jobbat jättebra med själva världsbygget på ett sätt jag riktigt, riktigt gillar. Ja, precis. För det är väl i alla fall lite annorlunda att det är Rysslandsbaserat och inte mer Västeuropa baserat. Tänkte du också på det, Tillen? Jag tänkte nog inte spontant på Ryssland, för att jag är inte heller den mest historieintresserade personen. Men däremot så kan jag ju dra paralleller till att det är väldigt många andra böcker man har läst, dystopier och annat som är kända trilogier, till exempel Hungerspelen och Divergent-serien och sådär, att det är ju någonting som viker av i den här, definitivt. Så där märker man ju en skillnad. Men jag skulle också vilja säga att den är varken positiv eller negativ, den skillnaden. Utan jag skulle säga att det är en ny grej. Man känner inte att man läser samma sorts bok igen och igen och igen. Utan det här är ju något nytt, något annorlunda, men lika bra. Lika spännande.
Jättebra tanke, för jag kände samma sak. Det är liksom, det är annorlunda, men inte nödvändigtvis bättre. Men det är, liksom, det är nytt och fräscht på ett sätt jag verkligen gillar. Och sen är det, som du sa om hungerspelen, det är precis som det är, att du har det väldigt smala perspektivet. För det är Alina själv som är berättare, precis som Katniss gör där. Vilket ger det en väldigt personlig berättelse. Man verkligen sugs in, inte bara i världen, utan i henne. Försöka förstå det. Och läser man mellan raderna kan man se väldigt mycket av vad de andra karaktärerna tänker och tycker. Men eftersom vi får det så mycket ur hennes perspektiv måste man tänka själv och liksom tolka det lite mer. Och det är väldigt kul att läsa om den också. Jag passade nämligen på att göra det inför idag. Så att man förstår mycket mer andra varvet när man har lärt känna karaktärerna lite mer. Det är riktigt kul. Sen tycker jag det också är en hjälp att jag i alla fall, jag tycker ju om Alina. Och det underlättar ju att tycka om en bok när det är så mycket, som du säger, personligt perspektiv. Att tycker man om karaktären och kan relatera till karaktären, då är det också lätt att tycka om boken. Och den här är lätt att tycka om. Det är lätt att tycka om Alina och det är lätt att då tycka om boken. Om man bortser från att det är en bra uppbyggd värld och så vidare, så är det ju perspektivet på det personliga planet om man vill läsa en bok. Så. Ja, jag blev väldigt förtjust i Alina som karaktär också. Hon är lite uppkäftig, lite framåt. Ja. Hon vet inte riktigt vart hon vill, men hon vet vad hon vill på något sätt. Envis. Och att hon verkligen inte har... Hon har respekt för auktoritet, men ändå inte. Hon vågar käfta tillbaka och vara spydig för att någonstans liksom hålla makten hos sig i alla fall, i den mån hon kan. Men hon ifrågasätter lite grann och problematiserar och analyserar och köper inte allt som det är, utan hon... Och som du säger, lite rebellisk ådra, men det är ju attraktivt med henne att hon är det. Ja, jag tycker det är jättekul. Sen har vi ju bokens stora mentor också, Skuggmästaren, som är världens mäktigaste magiker fram tills hon dök upp då. Till skillnad från henne som kan kontrollera ljus kontrollerar han mörker och är ledare för hela den här stora magiorden. Grishan. Och han tycker jag gärna hade velat se mer av. Fick du samma upplevelse? Jag tycker han är mer för lite i boken för att få just... Man ska få grepp om honom på samma sätt. Jag tänkte inte på det. När du säger det så kan jag säga att ja, det hade varit intressant att ha mer av det. Men jag tycker också det var en grej av att han inte var med. Mm. Han var inte närvarande. Det var väldigt mycket prat vid middagar vid... När de träffades och hon träffade de andra grishorna och de satt och åt eller umgicks. Att han inte var där. Mm. Och att det var en så stor grej då när han då specifikt sökte upp henne. Att det blev en sån, oj, har du hans uppmärksamhet? Lite grann för att då började de andra inse hur speciell hon var. Så jag tror att hans frånvaro också har en poäng. Ja, absolut. Att de pratar om honom gör ju att han liksom lyfts mer så. Och blir mer speciell och mer liksom mystisk och fascinerande och sådär också. Men just för att han och hennes relation ska funka så tror jag att jag gärna hade sett lite mer scener bara de två emellan än vad vi fick. Ja. Men det gör ju också att boken hade behövt stanna upp lite mer och andas när det egentligen är väldigt bra driv genom hela. Ja, men jag gillar ju det med de böckerna som... driver framåt. Ja. Annars så kan jag faktiskt tröttna och lägga ner en bok. Medan den här sträckt läste jag i princip första gången. Och det första jag gjorde det var att kolla, finns de andra böckerna tillgängliga på bibliotekets app ungefär? Att kunna låna hem direkt nu. Jag vill ha mer. Det var min, om man säger, känsla när jag läste klart den. Absolut. Det var det första jag gjorde när jag hade läst klart den också. Jag stack till biblioteket och hämtade bok två och bok tre. För det här var extremt lite filler. Det händer saker hela tiden. Utan att det känns som att det händer bara för att någonting måste hända. Utan det är verkligen, det är på väg någonstans. Det är effektivt historieberättande verkligen. Och jag har ju redan nämnt för er som tycker om trilogierna Hungerspelen och Divergent. Skulle jag vilja säga att jag fick exakt samma känsla av dem. Så om man är en hungerspelsperson så kommer man tycka om Shadow and Bone-serien också. Absolut. I ljusets makt påminner som sagt väldigt mycket om det just för ja, men perspektivet som är så hårt från huvudpersonen då. På samma sätt som Katniss i Hungerspelen. Det flyter bra. Men vad tycker du om själva handlingen förutom att det är ett bra driv framåt? Känns det som en spännande, engagerande handling? Ja, det var en spännande, engagerande handling. Absolut. Sen tycker jag att
när det gäller Alinas förmåga att ta till sig och använda magi. Mm. Och sen från det att hon började öva till det hon kunde, så det var väl kanske lite hoppigt där att man inte riktigt fick hänga med eller se allt. Och boken skulle kunna vara bättre om man skulle ge sådana förslag, om det var lite mer i den delen där hon tränade på det. Och, men det är, vi vill inte spoila heller, för det är saker som alla frågetecken man har när man läser knyts ihop nästan redan i del 1. Alltså, man, i slutet på del 1 så får man svar på de här funderingarna som man har haft när man läser. Så att det, man vill inte riktigt heller. Nej, man vill inte säga för mycket. Nej, precis. Grejen är liksom att i del 1 av, eller bok 1 är ju indelad i tre delar kan man säga. Första är när Alina är med armén som kartritare, och den delen slutar med att hon får reda på att hon kan magi. Och del 2 är när hon tränar i magin, och sen händer en stor spoiler som vi inte ska gå in på, och sen är del 3 någonting annat i boken på ett ungefär så. Och del 1 och del 2 bygger upp många klyschor, upplever jag. På ett sätt som jag tyckte var lite tråkigt, men som hon sen bryter mot mycket i del 3. Så att mycket av det som jag kände att det här har jag sett förr, det växte ändå fram när man kom till del 3 av boken. Men också det att den här nya världen, känslan av Ryssland så där, gjorde väldigt mycket för att även klyschorna skulle kännas fräscha. Så att det är, även om man känner igen mycket, så tror jag nästan bara det hjälper för att man ska förstå den här väldigt annorlunda fantasyvärlden. Ja, och för er som tycker om att läsa om kärlek och relationer, mm, behöver inte bli besvikna heller, för Alina har lite kärleksintresse och lite rivalitet, så att tycker man om det så kan man också vända sig till den här boken. Absolut. Ja, men vad härligt. Men vi måste ju prata lite grann om serien i alla fall, va? Har ni sett serien? Jag har börjat se den. Mm. 3 avsnitt, men inte mer. Mm. Jag har sett hela säsongen. Mm. Det har jag också. Vad tycker ni? Vad tycker du, Tilla? Jag tycker att boken är mer värd att läsa än serien. Serien håller måttet, intressant. Man får en tydlig blick. Världen stämmer överens. Det är inte så jättemycket förändringar. Men jag är nästan alltid fördel böckerna. Mm. Så utifrån det. Sen har jag ju inte läst fler böcker i det här universumet. Och serien tar ju in Crows och lite andra karaktärer från andra böcker i universumet. Så man blev ju rätt så inkastad i obekanta områden. Så jag fick ingen sann uppbild om vad som var ändrat för tv-serien. Mm. Eller vad som var från de andra böckerna som Leigh Bardugo har skrivit om då. Mm. Nej, jag håller med. Jag var väldigt positiv själv också. Jag vet inte om jag håller med om att böckerna var bättre, för jag tycker nog att de har ändrat tillräckligt mycket för att jag själv ska liksom bli förvånad. Liksom. Och det är väldigt kul när man kan få överraskningar även som någon som har läst böckerna, utan att det känns som att de liksom bryter och gör fel, om man säger så. Och det är kul. Sen gillar jag ju designen på allting. Den ser jättebra ut, serien, och är väl sådär 75% vad jag själv hade föreställt mig hur det ser ut i mitt eget huvud. Mm. På det ungefär. Så det är kul. Ja, det är ju häftigt när det för en gång skulle stämma överens med vad man själv har tänkt sig. Ja, men absolut. Jag är klart positiv. Men jag är nog mer fördelaktig för böcker just för att jag har väldigt specifika föreställningar och blir besviken när det inte är så. Men absolut sevärd serie, och man behöver inte ha läst böckerna för att se serien och för att uppskatta serien. Och det kan ju också vara en inkörsport till att läsa böckerna. Om man har sett serien, gillar den och vill ha mer, så finns det massa mer i böcker. Det är bara att läsa på. Absolut. Precis. Men vad tror vi om betygen då? Jag tänker att vi ska betygsätta i grishor idag. Ska vi börja med dig då, Pontus? Vad säger du? 1-5 grishor. Jag skulle nog säga att den här boken får en klar 4. Faktiskt 4 grishor av 5 möjliga. Det finns lite jag gärna hade velat se mer, men språket flyter bra, världen är jätteintressant, huvudpersonerna är riktigt bra, så att liksom 4 av 5. Inte hela vägen in i full pott, men klart över mållinjen. Mm. Härligt, Tillan. Ja, jag pendlar lite mellan 4 och 4,5. För att jag
tyckte väldigt mycket om den och det var vart ett tomrum efter Hungerspelen och Divergent och äntligen har det blivit påfylld. Mm. Så bara för det så får den 4,5 klyschor av 5. 4 plus då kanske vi kan säga i sammanfattning för I ljusets makt av Leigh Bardugo. Tack så jättemycket för att ni ville dela med er av vad ni tänkte om detta. Och tack till er som har tittat. Vad tyckte ni om boken? Vad tycker ni om serien? Tycker ni att den stämmer överens med vad ni tänkte er om ni läste först? Och så kommentera jättegärna här nere. Och glöm inte att prenumerera på kanalen, dela till vänner ni tror är intresserade och följ oss på Instagram. Där heter vi Fantasykanalen. Så ses vi nästa gång!